Saco under lång tid drivit frågan om ett höjt tak i A-kassan. Det är 13 år sedan nu sedan en sån höjning skedde. Därför välkomnar vi att man nu kommer med förslag om höjt tak i A-kassan och hoppas verkligen att det blir av. Vi vill se ett samlat grepp när det gäller skatterna. Sluta och peta i små skattereformer. För Sacos del är det viktigt att utbildning lönar sig. Därför tycker vi det är viktigt att man sänker inkomstskatterna. Det har de senaste åren kommit fler och fler tecken på att utbyggnaden av antalet högskoleplatser har skett på bekostnad av kvaliteten i den högre utbildningen. Kvalitet måste alltid gå före kvantitet i högskolan.